Tack så mycket för att ni har kommit i sista sessionen. De flesta av er har säkert haft en lång dag. Kul att se att några också har stannat för att lyssna lite på Enterprise Mobility och Enterprise Mobility Suite, som är en ny paketering som jag tänkte gå igenom idag. För er som inte känner mig eller har träffat mig tidigare så heter jag Thomas Spångberg. Jag jobbar givetvis på Microsoft, har gjort det i 6 år. Och arbetar idag som säljchef för ett team av affärsutvecklare som arbetar med, man kan säga, nya produkter och tjänster på företagssidan. En del av er kanske känner till det här teamet, det kallas för Incubation Sales då. Så vi är ett team som jobbar i de 12 länderna i det område som vi kallar för Western Europe i Microsoft. En av de områdena som vi har i det här teamet är Enterprise Mobility, eller ja, vi har jobbat med Device Management och Windows Intune-tjänsten bland annat. Det jag tänkte gå igenom med er här idag, det är egentligen 3 saker som jag vill att ni ska ta med er härifrån den här sessionen. Det första är det som vi kallar för People-Centric IT. Det är en vision som Microsoft har. Vad innebär egentligen den visionen och hur relaterar det till Enterprise Mobility? Den andra delen är en paketering som vi då kallar för Enterprise Mobility Suite. Vad är den paketering för någonting och vilka delar innehåller den här? Och hur är den prissatt och så vidare? Och den tredje delen är då lite vilka typer av säljscenarier ser vi för det här? Hur identifierar vi enkelt kunder som är aktuella för de här delen och så vidare? Det är de 3 huvudpunkterna som jag tänkte gå igenom. Överensstämmer det något så när med era förväntningar på den här sessionen? Är det någon som känner till Enterprise Mobility Suite tidigare eller kanske var på Mattias Karlberg Azure session precis innan det här? För jag vet att han nämnde lite av den. Men jag tror inte det blir för mycket repetition. Det verkar inte vara så många. Okej, okay. Jag ska försöka hålla tiden också. Jag har en del att gå igenom, så jag kommer hålla ett hyfsat högt tempo. Om det blir för snabbt så säg till. Går det för långsamt så säg till också som vanligt. Jag har tappat bort min den här klicken, så jag får stå lite manuellt som jag gjorde för och klicka här på piltangenterna. Vad jag brukar börja med att prata lite kring, som jag tänkte med er och även med kunderna innan jag går in på detaljerna kring Enterprise Mobility, det är egentligen de 4 stora trender som vi ser på marknaden idag. Och jag tänkte också förklara lite hur det är relaterat till det här. Det är egentligen en ganska stor skift på marknaden för våra kunder, men även för oss, för Microsoft. Och den ena delen i det här, den största delen som vi pratar om, det är ju självklart antalet devices. Om vi tittar på den gruppen som vi själva tillhör då, information worker, så säger de senaste undersökningarna att vi nu har passerat gränsen för 3 enheter per användare. Och då pratar jag bara enheter som egentligen vårt företag eller organisation har försett oss med. Sen har vi dessutom alla de enheter som vi har köpt själva, som vi också brukar nu tendera att ta in med oss till jobbet eller välja att arbeta ifrån när vi är hemma eller på landet och så vidare. Så det är liksom en hel explosion av olika former av devices i organisationen. Och det är en absolut intressant trend. Den driver i sin tur också trenden kring applikationer. Och när jag menar med det så är det egentligen 2 delar. Den ena är hur vi utvecklar applikationer. Applikationsutveckling blir mer som det kallas för mer modern apps, det vill säga de blir mer sociala, är utvecklade mer i molnet direkt och använder molnet som backend. Den andra delen är ju också hur vi distribuerar applikationer och vilka krav användarna ställer på sitt företag, vilka typer av applikationer man förväntar sig att kunna få och kunna använda och så vidare. Jag vill bara berätta ett kort exempel på en applikation som jag själv tycker är väldigt intressant, som förklarar lite vad jag menar med moderna applikationer. Det är ett företag som heter Aviva Car Service, ett engelskt företag, egentligen försäkringsbolag. De har utvecklat en applikation som den mäter hur bra förare du är. Så att du laddar ner den här applikationen i din mobil eller kanske snart även direkt i din bil. Inom en snar framtid. Och sen så helt enkelt så följer den här applikationen dig och din körning, hur väl du kör helt enkelt. Självklart är det en social applikation, så du kan dela med dig det här med dina vänner eller familj. Men det intressanta är att försäkringsbolaget sätter din individuella premie
ut efter hur bra förare du är. Så tänk på det. Det skapar liksom en ganska nya möjligheter. Tänk dig om Trygg-Hansa eller vad det nu är ni har, Skandia, säger att du kan få en ny helt individanpassad premie på din bilförsäkring verkligen efter hur bra förare du är. Och då är det ju lite sen upp till bevis också efter det man kanske påstår. Det var ett exempel. Och den applikationen då, det intressanta är att vi också byggde helt i Azure. Den här typen av applikationer och de här trenderna driver ju också självklart en, som ni känner till, en explosion av data. Jag vet att tillväxten på data ligger ungefär 60% år efter år och det förväntas växa ännu mer. Här står det liksom 40 zettabyte. Det har kommit upp i förkortningar som vi snart själva inte förstår i hur mycket data det verkligen är. Det har blivit liksom obegripligt hur mycket data det är. Så det är två trender här som är intressant. Den ena är ju självklart hur du lagrar data i molnet eller on-prem och även hybridfunktioner. Och jag hoppas om en del var kanske också på Azure-scenariot så kanske ni har hört talas om StorSimple, bland annat, som är en hårdvara från Microsoft som per automatik kan tera upp data till Azure utefter hur egentligen het den är. Då. Men den andra trenden är ju givetvis också kring BI, det vill säga hur kan vi samla in den här datan som vi har från molnet och snabbt då skulle göra den på ett effektivt sätt i organisationen. Alla de här trenderna tillsammans ser jag driver på dialogen som vi har med våra kunder, i alla fall som jag har, säkert som ni har också, och utvecklingen. Och om man tittar på det så är det ju också egentligen det intressanta när det gäller devices, så handlar det om hur kan vi möjliggöra för våra användarorganisationer att då säkert kunna använda den typen av device som de själva föredrar. Och hur kan vi säkra upp det att det också faktiskt fungerar? Hur kan vi se till att företagen kan utveckla den här typen av applikationer som användarna förväntar sig? Och hur kan vi se att användarna också kan få de typer av applikationer som de förväntar sig att kunna använda till de här nya devicerna? Sen är det big data, jag tänkte inte gå in så mycket mer på det, men det är lite tillbaka där igen till BI-området. Molnet möjliggör ju, och de nya tjänster som kommer där, en helt ny spännande funktionalitet hur vi verkligen kan snabbt åskådliggöra, ta tillvara på den här mängden av data och skapa helt nya BI-möjligheter med det. Och sen den sista delen då, själva molnet, det är ju egentligen samling för hela den här dagen, men det är ju framförallt så ser jag det som möjligheten för att kunna skala snabbt. Oavsett om vi pratar ett publikmål eller ett privatmål så är det där det ligger för stor skala då på enterprise-sidan. Någon kommentar eller fråga? Det är en ganska liten grupp så ni får gärna vara aktiv. Okej. Ännu kanske inte. Jag hoppas att ni håller med om de här trenderna. Jag tror inte att det är helt nytt för er, men det kanske var något sätt. Jag tog det lite ut efter hur jag brukar positionera det här med mina kunder. Jag tycker att det är ett ganska bra sätt att öppna en dialog, oavsett om man sen kommer ner till kanske mer Office 365 eller om det är device management, så är det de övergripande trenderna. Sen brukar kunden dela med sig ganska bra lite. Var ser vi är viktigast nu i det här? Vad är vårt största problem och hur ser vi på det här med molnet? Är det kring utveckla applikationer eller device management, eller är det mer kring produktivitetssidan? Och därefter då hitta kanske var just de här kunna ligga. Om vi då går in och tittar på det som vi ska prata mer om idag, som gäller mer mobilitet, så är det en viktig del att säga det också. Det är ju inte längre IT-enheten hos våra kunder längre som i alla fall de flesta fall styr vilken typ av enheter eller devices användarna har. Och det här säger jag lite kanske överdrivet, men snart kommer i alla fall inte att vara så. Redan den här undersökningen av Forrester då, som var, jag tror att den här var worldwide, så som är sedan ett år gammal, så tittar man då på de användare som hade valt sin senaste mobiltelefon, så hade faktiskt 67% av dem själva valt sin device och inte IT-avdelningen. Det tycker jag är en ganska hög siffra. Och den kommer förmodligen till och med högre idag. Sen skiljer det här sig givetvis mellan olika organisationer, publiksektor och så vidare, hur det ser ut.
Men det är den trenden som vi ser. En annan intressant del i det här, det som man har sett också i en undersökning, det är att de användare som har valt sin device själv använder den oftast mer och är mer produktiva på den devicen mot en device som man har fått av IT. Då. Det tål säkert fler undersökningar, men jag tycker att det är också en intressant faktum att reflektera lite över. Det är också så som vi ser i den här världen. Jag kan ta ett annat exempel när det gäller liksom bring your own device eller mobility. Jag har en vän till mig som jobbar på en av de storbankerna i Sverige. Han fick sin nya dator för ungefär 6 månader sedan någonting. Ganska stor sån här Lenovo-dator, säkert väldigt praktisk. Han var givetvis inte så glad över den, utan han förväntade sig idag någonting betydligt mindre och smidigare. Vad hände? Han gick givetvis och köpte en sån för egna pengar och förväntade sig då att han skulle kunna arbeta på den istället i företaget eller på den här banken då. Det gick inte från IT, utan man blockerade det, utan sa nej, det tillåter vi inte. Tror man att det stannar där? Nej. Självklart, användaren idag nöjer sig inte med det, utan han, nu ska jag inte säga för mycket, men forwardar säkert e-mail till sig själv eller liksom ser till att han kan läsa e-post där ändå, tar ut dokument och liknande och över till sin privata enhet och jobbar på den när han är på landet ändå, för han tycker att den här han har fått av IT inte är tillräckligt bra. Det här är bara ett exempel. Sådana här exempel finns det massvis av. Man gjorde undersökningar i London till exempel i det finansiella distriktet där, lite motsvarande, också samma bransch. Då tittar man när hade de max arbetslast på e-post. Det visade sig vara i slutet på arbetsdagen på fredagar, för då var det många som forwardade e-post och dokument till sig själva för att kunna jobba på över helgen på sina andra enheter som man inte ville ha på arbetstiden. Ja, det är ju liksom någonting som låter intressant, men det här är någonting som vi måste acceptera och se okej, rätt eller fel. Men det är en förutsättning idag att så här ser ut på många organisationer. Vi måste kunna ta utgångspunkt i det och hitta en lösning utifrån individernas behov eller krav där vi kan tillmötesgå lite den här typen av situationer också. Och det är just det som Microsofts vision som vi kallar för People-centric IT gör. Vi tar utgångspunkt i individens behov och försöker titta på en lösning mot, istället för att ta utgångspunkt kanske i vilken device man använder. Och jag kommer komma in lite mer på det. Jag kunde bara inte låta bli att prata lite mer om bring your own device. För det är också en sån här trend och ett ord som vi har pratat om ganska mycket senaste året eller två kanske. Den här bilden är från Gartner och från deras event som de hade senast i höstas. Och jag tycker den är ganska bra, för den säger egentligen en del. Jag har en del konversationer också med kunder, framförallt kring bring your own device. Och då säger de oftast att ja, vi har nu börjat tillåta bring your own device, eller vi kanske måste tillåta bring your own device lite på grund av det här som jag berättade om tidigare. Och då pratar man om som att det var en sak. Alltså antingen har man bring your own device eller också har man inte bring your own device. Och både Gartner och jag tycker att jag tror inte alltid att det är så binärt, utan det är faktiskt så att en större organisation har ju många olika grupper av individer i organisationen och roller och så vidare. Det här kanske passar väldigt bra för en grupp av användare. Det kanske finns många grupper i en organisation eller vissa lägen där det inte alls är så lämpligt att man tillåter att användare tar med sin egen enhet. Och man kanske behöver titta mer på det. Jag kan tänka mig vissa exempel i sjukvården till exempel. Kanske inte så lämpligt att man tillåter att användarna helt fritt väljer vilken device man ska använda. En annan grej som gäller när det gäller bring your own device, det är också det att ofta så översätter man bring your own device till MDM. Så kunden säger okej, vi behöver införa någon form av bring your own device. Nu behöver vi ett mobile device management-verktyg. Vilket i och för sig kan vara sant till en viss del. Men har man gjort hemläxan, ställer jag många frågor, så brukar jag ställa en motfråga. Okej, om ni nu börjar tillåta att användarna tar med sig sina egna mobiler, låter dem köpa några enheter och så vidare. Hur ställer sig de till det om ni sedan börjar managera användarnas privata mobiler? Har ni informerat dem om det? Kan det få några komplikationer på er som IT-avdelning att de tycker att helt plötsligt dyker upp någonting här, att min mobil är nedlåst eller någonting? Det här är lite frågor som man faktiskt bör ställa sig som organisation oavsett var man är innan. Så det är ganska mycket en process också
som man ibland glömmer bort hos kunder. Det är inte så att man bara går ut och kanske köper ett Mobile Iron och sen är det klart. Utan jag tror att det finns en hel del dialog, och jag vet inte om ni som partners känner igen det här, om ni är inne i de dialogerna, men jag tror att det finns ett utrymme för er att hjälpa oss, tror jag, att kunderna, i att guida dem lite kring de här frågorna. Håller ni med, eller? Det är några som nickar i alla fall. Okej, vad är det lite som händer då? Nu tänkte jag göra någon liten recap här, liten snabb. Om man tittar på device-managering så kan man ju se att den här sidan som vi pratar om, som är corporate managed, det vill säga devices som företaget har gett till sina anställda och manageras av förmodligen vanligtvis system center. De har ju vuxit, precis som vi pratade om, där man har betydligt fler. Hade den här bilden varit uppe för kanske 3 år sedan, då hade det förmodligen kanske bara varit en PC och möjligtvis en mobiltelefon. Idag så har vi lärt oss här att vi har kanske 3 eller flera. Och det behöver inte alltid vara Windows-devices här, utan det är en marknad idag där det här kan vara helt olika operativ. Samtidigt så växer det på andra sidan då det vi kallar unmanaged devices. I flesta fall är de här enheterna då helt omanagerade, och det är ju just precis de här enheterna som användarna då själva börjar ta med sig in, oavsett om man får eller inte till organisationen om man börjar använda. Samtidigt då så har ju den här hela consumerization of IT-trenden gjort att vi idag alla förväntar oss att kunna använda våra privata applikationer på våra jobbmobiler och kunna å andra sidan använda våra jobbapplikationer på våra privata plattor och så vidare. Så att hela den här världen har ju liksom mixats upp ganska ordentligt. Och det här har skett nu under några år, och nu på sista tiden tror jag det går ganska så fort. Det här skapar ju faktiskt ganska stora problem, och det är ganska rörigt hos många kunder idag hur man ska hantera det här. Och det är inte helt enkelt. En lösning som vi har sett som de flesta, eller många börjar göra, men som många fortfarande inte har gjort, det är då som jag pratat att man har skaffat eller planerat skaffa någon form då av MDM-verktyg. För att då kunna hantera de här nya omanagerade enheterna i organisationen. Både då sina egna och andra. Det som skapar problem är, och mycket som jag får tillbaks från kunder, är att när man har gjort det och infört det ett tag, så säger man att vi är ändå inte helt nöjda med det här, för att faktiskt har det skapat två världar. Vi har den ena delen här där vi har våra traditionella managerade, kanske servrar och PCs och Macar och liknande. Och sen har vi skapat ett separat verktyg där vi managerar användarnas privata enheter eller mobiler som vi har gett kanske. Och de här två har ingen koppling till varann, och det finns egentligen ingen homogen infrastruktur här hur vi hanterar applikationer och det mellan de här. Utan det är två separata system. Det är många kunder som har gjort det som har kommit tillbaks, och det finns säkert många kunder som står inför det här valet som man kanske ska ha den här diskussionen med. Från Microsofts sida så tycker inte vi att det här är ett bra lösning. Jag tror inte på att dela upp det här på det sättet. Det kommer att skapa, du löser kanske ett kortsiktigt problem på ena sidan, men du har inte egentligen löst problematiken på lång sikt. Du har utgått ifrån devicen och inte från användaren och skapat två separata världar egentligen. Lite traditionellt som man kan känna igen från tidigare när det gäller infrastruktur. Vad är då people-centric IT? Det vill säga, vad är då givetvis Microsofts vision när det gäller det här? Jo, och det var första frågan som jag sa att jag vill att ni ska ta med er härifrån idag. Vad är Microsoft people-centric IT? Vår vision är att vi bör utgå från individen, inte från devicen, när vi sätter upp en lösning för det här, hur hantera problematiken. Vi tror att man ska kunna hjälpa användarna att kunna arbeta på den device som du själva föredrar. Och vi är fullständigt medvetna om att det är inte Windows-devices i alla lägen. Men vi behöver ha en lösning som kan hantera både cross-plattformar och cross-OS. Och vi behöver en lösning som också kan skydda data, och så att vi kan tillgodose företagets då informationssäkerhetspolicy även i bring your own device scenarios och liknande. Men nyckeln till det här som är vår approach, det är att utgå från individen, ha individen i centrum.
Om jag sammanfattar det från ett annat perspektiv och bryter ner det lite också då, i olika delar när det gäller lösningar och tjänster och lite också hur vi ser på det här på marknaden. Så när jag menar utgår från individen i centrum så behöver vi då givetvis ett system för att hantera identitetshantering. Traditionellt så har ju det här on-premise, det är ju FIM och Active Directory då, som vi pratar om. Men det är det vi behöver för att kunna identifiera vem är individen i organisationen och vilka rättigheter och vilka devices har den här individen. Sen har vi då, måste vi givetvis ha ett MDM-system för att kunna hantera de här olika devicerna. Det är så, det säger jag inte, det måste vi också ha. Och vi behöver ha ett system för att kunna hantera applikationerna, då distribution av applikationer och applikationshantering. Någon form av portal och liknande till de här olika devicerna då. Och sen den sista delen, vi behöver en lösning för att också kunna hantera data, och det menar jag för ett säkert sätt. Alltså kunna sätta säkerhetsskydd på data eller information som skickas då mellan de här olika enheterna och oberoende på vilken enhet eller plattform användaren använder. Och det är i den här utgångspunkten som vi då på Microsoft har tagit fram. Vi har ju de här typerna av lösningar idag, ni känner säkert igen det här sedan tidigare. Det unika som vi har gjort nu det är att vi har paketerat de här tjänster som vi har och de molntjänster kring det här som vi har i ett paket. Och det är det som vi kallar för Enterprise Mobility Suite. Och Enterprise Mobility Suite i sig är alltså en paketering av tjänster som du då kan köpa till ett fast pris som en prenumeration per användare per månad. Så det är vår Enterprise Mobility Suite. Utgångspunkten i den här paketeringen, det är precis det jag pratat om innan. People-centric IT. Kunna hantera användare och utifrån användarens situation hitta en lösning som fungerar och inte utgå från devicen. Då. Enterprise Mobility Suite består övergripande i tre delar. Jag tänkte gå igenom varje del för sig lite mer i detalj så att ni får dem. Men övergripande kan man säga då att det handlar om Identity Management. Och det är då så jag säger, Azure AD Premium Services. Azure AD känner ni till sedan tidigare. Och vi har nu lanserat en tjänst som heter Azure AD Premium som innehåller en del ny funktionalitet och utökad funktionalitet för att kunna göra det. Jag kommer prata om exakt lite mer vad det innebär. Den andra delen är, tjänsten ska jag säga, är Windows Intune. Alltså vår molntjänst för Mobile Device Management som finns både som en helt molntjänst men även går att koppla ihop med System Center om man har den som för sin infrastruktur. Och jag kommer visa lite snabbt också hur det ser ut ungefär. Och den tredje delen är Azure Rights Management, en utökad Rights Management-tjänst helt molnbaserad. Som ni känner till säkert sedan tidigare har ju Rights Management funnits i Windows Server ganska länge som en tjänst. Som använt. Nu har vi gjort en helt molnbaserad tjänst av det som inte kräver någon infrastruktur att sätta upp som helst av kund. De här tre delarna tillsammans ger det som vi har pratat om för att kunna hantera people-centric IT och kunna hantera mobila användare. Det unika med den här paketeringen också, det är också självklart erbjudandet. Vi har en promo på det här i samband med lanseringen som gäller till sista september och den ligger nu på ungefär, måste jag alltid säga för det beror lite på vilket avtal kunderna har som ni känner till, men från 26 kronor per användare och månad och det är ett väldigt aggressivt pris. Jag kommer att gå igenom och visa lite mer och jämföra med vad det skulle kanske ungefär kosta att köpa de här tjänsterna separat antingen från Microsoft eller från tredjepartsprodukter. Om vi tittar på den första tjänsten då som jag nämnde om så är det Windows Intune. Jag tror att ni kanske, hur många här känner till Windows Intune sen tidigare vet ungefär vad det är. Så var de flesta känner det ganska väl så behöver inte kanske ta så mycket detalj. Men Windows Intune är en molntjänst för hantering av mobila devices och mobila enheter. Ger enkelt övergripande två delar. Det ena är att det ger applikationshantering och applikationsdistribution via en företagsportal.
där företaget kan då lägga upp applikationer, line of business applikationer och länka även till publika andra portaler och sätta då tillgänglighet utifrån användarnivå och så vidare. Den andra delen i Windows Intune är själva device management-delen, det vill säga policy settings på alla olika typer av devices, certifikatshantering och så vidare på devices. Här, jag tänkte inte gå in i detalj idag och prata om vilka typer av policies kan sättas på vilka olika devices och så vidare. Det skulle ta lite för lång tid, jag tror att det är en separat session. Men vad vi kan säga är att Windows Intune har funnits på marknaden ungefär lite mer än 3 år och började egentligen som en PC-manageringstjänst i molnet och har under de här åren utvecklats till mer en mobile device management-tjänst. Och jag skulle vilja säga med de sista releaserna som har skett inom de här senaste 6 månaderna så har vi tagit stora kliv framåt och ligger idag i paritet med de ledande andra MDM-leverantörerna på marknaden. Så det där brukar vara en vanlig fråga. Hur moget är Windows Intune? Är det Enterprise Ready och så vidare? Det brukar vara en ganska vanlig fråga från kunder. Helt enkelt baserat på att första gången man hörde talas om Windows Intune var kanske för 3 år sedan och då var en helt annan tjänst vad det är idag. Så jag vill egentligen här i det här rummet med mina vänner som ser ut. Ni ser lite tveksamma ut, kanske inte helt övertygade, men jag vill döda myten om att Windows Intune är inte en PC-manageringstjänst i molnet för SMB-kunder. Windows Intune är en molntjänst för mobile device management idag. Okej. Okay. Jag ser att ni är helt övertygade. Jag kan visa, som jag sa, det finns i två versioner, eller det är en version, men varför har vi valt egentligen att lägga MDM-funktionaliteten i något som vi kallar för Windows Intune där i molnet och varför har vi inte lagt det i System Center? Ja, det är ju helt enkelt det som jag säger. Det är en molntjänst. Vi utvecklar den i en betydligt snabbare takt än vad vi gör med System Center on-premise, vilket betyder att vi släpper på funktionalitet i Windows Intune idag helt löpande. Och vi har gått ifrån de här 6 månaderna eller release cycle där det kommer då en update som man behöver installera sig. Utan med Windows Intune så har vi en snabbare utvecklingstakt. Därför ligger det en molntjänst. Och då kan du också tillgodogöra det även om du använder System Center. Windows Intune kan man köra helt baserat i molnet. Det vill säga att man kan logga in och använda en molnbaserad konsol. Eller för de kunder som använder System Center så kan man koppla in en connector till Windows Intune och även köra sina mobila devices då har en single pane of glass, som vi säger, konsol för alla enheter. Och det här är också varför jag tar upp den här bilden, för att det här är styrkan med Intune mot egentligen andra MDM-system. Det är egentligen få andra som kan ge den här enheten att få allt i en konsol som du får med Intune och System Center tillsammans. Här kan du ha både dina server givetvis och via System Center så managera dina vanliga PCs, du kan även managera Mac OS om du har uppgraderat då till System Center 2012 R2 senaste versionen. Det var en nyhet i den releasen. Och via Intune så kan du managera Android, iOS, Windows Phone och Windows RT. Så du får allt i en paketering. Några frågor? Nej, nu kör vi på. Det går hyfsat snabbt. Jag skulle bara tänka om det var någonting mer jag skulle säga på Intune, men jag tror inte det. Okej, det var den första delen i EMS. Den andra delen då, det är Azure Directory Premium. I Azure Directory Premium är egentligen 3 delar som jag vill highlighta. Först så ingår det alla tjänster som finns givetvis i Azure AD som man har i molnet. Den finns, och det är ju en tjänst som ingår om du skaffar Office 365 till exempel eller Intune så får du ju Azure AD på köp för att kunna provisionera upp dina användare och så vidare. I premiumtjänsten så är målet först att kunna göra single sign-on mot alla applikationer och vi har förberett single sign-on mot SaaS-tjänster i Azure Premium. Och vi har över 1000 SaaS-tjänster på den här listan och det här de allra vanligaste det är ju givetvis Office 365 och alla Microsoft-tjänster i Dynamics CRM. Men även tjänster som Salesforce, Box.com och även i worst case om kunden skulle ha Google Apps till exempel. Så tanken är här också,
kunna göra användare mer mobil och produktiva. Det vill säga att du ska kunna ha ett användaridentitet och en single sign-on mot alla dina applikationer och de här tjänsterna, både on-prem och i molnet. Den andra delen är multifaktor-autentisering. Hade med den där? Ja, det var det sista. Som ingår i Active Directory Premium. Det är då en tjänst för att kunna göra mer säker inloggning, alltså multifaktor-autentisering. Jag vet inte om ni känner till den tjänsten sedan tidigare, men det är tre sätt som du kan göra multifaktor-autentisering. Du använder din device för att autentisera, ge en starkare autentisering än bara använda en lösenord. Det första sättet är en form av SMS. Det andra är med en applikation som finns som du kan ladda ner. Och det tredje är en sån form av callback-identifiering så att du kan ringa tillbaka och identifiera dig själv. Den tjänsten ingår i det här. Det ingår även SDK till multifactor authentication så att du som utvecklare när du utvecklar dina egna applikationer kan utnyttja det även i de applikationerna. Den tredje delen i Azure Active Directory Premium Services, förlåt, ett svårt namn att uttala korrekt sent på måndag eftermiddag. Active Directory Premium Services är en självbetjäningsportal, det vill säga vilket är ett av de vanligaste problemen som en helpdesk har. Det är ju kunna det här med att användaren ska kunna göra resetta sitt eget password. Det är absolut en av de vanligaste problematiken. Här ingår den tjänsten också. I Azure kräver ingen ytterligare infrastruktur hos kunden. Och du får kunna göra det, resetta den tjänsten och sen då resetta ditt password och credentials mot alla applikationer som du då har kopplat till ditt AD. Väldigt övergripande highlights från Premium. Nästa del i Enterprise Mobility Suites är det som vi kallar för Rights Management. Det vill säga, det är en tjänst för att enkelt sätt kunna skydda information och data cross. Som ni känner till så har Rights Management funnits tidigare i Windows Server. Det finns en version också av Rights Management i Office 365. Om ni kanske känner till det för avsett för att skydda Office-dokument. Den tjänsten som ingår här i Enterprise Mobility Suite är Rights Management för alla typer av dokument på alla typer av devices. Det är helt enkelt väldigt, väldigt enkelt att köra. Man bara laddar ner och kör in en plugin som, och sen från den så kan man sen sätta skydda sitt dokument eller sin information och sen då skicka inom organisationen eller utanför organisationen. Skickar man utanför organisationen så egentligen det enda användaren som tar emot det här behöver ha, det är att man vill ladda ner en liten applikation då för att kunna öppna dokumentet och titta på det. Och den länken ligger med när man gör. Jag tänkte att jag kunde visa senare lite snabbt hur man gör det. Det är väldigt enkelt. Det är så pass enkelt att jag kan göra det. Och då tror jag att de flesta av våra användare ute på hos våra kunder också kan göra det. Jag tittar lite här för att se om det var någonting mer jag vill säga. Även här i den här tjänsten så ingår SDK när du köper EMS så att du kan utnyttja Rights Management även i din egen applikation eller som företaget bygger då. Och det finns en hel del annat. Men övergripande, ett otroligt smidigt sätt att kunna rättsätta dokumentskydd. Som du ser här också så kan du ju koppla det här även mot din lokala on-premise infrastruktur. Som om du fortfarande har Exchange on-prem eller använder SharePoint så kan du Rights Management skydda dem via den här molntjänsten också eller online. Och det unika är att det kräver ingen infrastruktur. Mycket av ibland feedback vi har fått från kunder tidigare med Windows Server Rights Management att det har krävt lite jobb med att sätta upp och indexera filer och så lite. Här så är det väldigt enkelt och smidigt och användaren kan sätta upp det själv. Ni prova gärna det här, det är jätteenkelt. Det är bara att gå in och söka på nätet så kan ni få upp information. Det är gratis att testa, man kan köra och då kan ni prova rättighetsskyddat dokument. Skicka gärna till en iPhone så kommer ni se att det är skyddat även till en iPhone. Du kan behöver ladda ner den här funktionen för att kunna verifiera och se dokumentet. Okej.
Okej, okay. Då har jag övergripande gått igenom lite från, började på lite trender på marknaden, lite vad som händer i mobilitet, hur Microsoft ser på Enterprise Mobility utifrån ett People-centric IT till att titta på den Enterprise Mobility Suites, tre olika delar, Windows Intune, Azure Directory Premium och Rights Management, som tillsammans då skapar en infrastruktur som är homogen för att kunna lösa de här problematiken då, som våra företag och kunder frågar efter. Om vi skulle jämföra det här lite på marknaden så vill jag faktiskt säga att Microsoft är unika med den här paketeringen och kunna erbjuda de här tjänsterna paketerat till en prenumerationstjänst, molntjänst per användare per månad. Som ett exempel så givetvis, det finns ju konkurrenter på alla sätt, men om man ska titta på okay, Identity Management, stora där, liksom du har i Salesforce, du har Ping, Amazon och Google och andra. Mobile Device Management så är väl de största, AirWatch, Mobile Iron. Good skulle kanske kunna ligga någonstans emellan här, Device Management och informations protection, de är ganska stora på sin egentligen container servicedel, men i alla fall. Det unika som du får via Microsoft, det är ju att du har en leverantör som kan erbjuda alla de här tjänsterna på ett kontrakt till ett fast pris per månad du använder. Och det kan ingen annan göra idag. Det är unikt. Sen tror jag att det kommer givetvis vara så som det kanske ofta är, att Microsoft kommer kanske aldrig riktigt vara starkast på de enskilt varsitt område. Det kommer förmodligen alltid finnas någon aktör inom det här som har lite mer funktionalitet när det gäller identity management i molnet kanske. Det kanske finns någon av de här, jag kan erkänna att Mobile Iron och AirWatch har på vissa områden lite mer funktionalitet när det gäller vissa grejer på device settings. Och motsvarande kanske när det gäller informationssäkerhet på den sidan. Men frågan är ju, vem kan erbjuda helheten till ett fast pris per månad? Om man också tittar på det utanför ett, för att förstå också utifrån prisperspektiv. Nu står dollar där och inte kronor, men det spelar ingen roll. Det här är en jämförelse som är ganska generisk, så ta inte den som absolut sanningen. Men den ger en ganska bra blick och en förståelse ungefär vad vi pratar om när det gäller 24 eller 26 kronor per användare och månad. Om jag skulle gå ut och titta på listpriser, och då tittar jag ungefär på webben. Så skulle vi kunna titta på, okej, vad kostar Salesforce Identity-lösning? Den ligger ungefär på $5 per användare och månad, listpris. AirWatch ligger runt $4 per användare. Nu har de en ganska mycket device-fokuserad licensiering, men de har även en user-baserad, i vissa fall man kan översätta. Och den här krypteringstjänsten här ligger ungefär runt $2. Det landar ungefär på $11 per användare och månad. Och ska titta då på EMS med den här promon som vi har nu, så landar vi runt $4.50 per månad eller 26 kronor i månaden per användare. Det är alltså runt ungefär 60% lägre. Och här vågar jag faktiskt vara ganska kaxig och säga att gör gärna den här jämförelsen själva om ni vill och titta på vad skulle det kosta att köpa de här tjänsterna separat om man har en kund i det läget. Jag kan garantera er att det kommer vara dyrare än EMS-skrun från ett prisperspektiv. Även samma sak, vad kostar det att köpa de här Microsoft-tjänsterna går att köpa separat. Jag vill också förtydliga det, du kommer fortfarande kunna köpa Windows Intune separat. Det är kanske inte alla kunder som är i läget att de behöver hela skrun just idag. Du kommer fortfarande kunna köpa Azure Rights Management separat och du kommer fortfarande kunna köpa AD Premium separat. Men det är samma sak där. Windows Intune skulle kosta ungefär $3, någonting $3.50 per användare månad listpris. Så det är bara $1 mer för att få hela egentligen EMS-paketeringen. Och i EMS-paketeringen också ska jag säga, det glömde säga, så ingår också FIM-rättigheterna. Så att du får både FIM-kallar och FIM-servern ingår i EMS-paketeringen också. För er som kan licensieringspaketeringen är bra. Så det är alltså ett otroligt bra paket som vi har just nu.
det här är riktigt starkt på marknaden. Och jag har sett också de kunder vi har pratat med hittills är väldigt, väldigt positiva och intresserade utifrån paketeringen i sig, men också prisperspektivet. Någon fråga eller kommentar? Ingen alls, helt otroligt. Antingen är det supertydligt eller så har ni inte fattat någonting. Jag vet inte. Eller tycker att det här verkar otroligt konstigt. Vad tror ni på den här paketeringen? Om jag bara tar en paus där. Ja. Okej, okay. Ja, det var ju bra. Kort och koncist. Kort och koncist, ja. Ja, men det är roligt. Helt allvarligt så är det en väldigt bra paketering som jag tror att stämmer in bra på marknaden. Det kommer skapa möjligheter för oss och kommer skapa möjligheter för er att ta den här konversationen bredare. Det som jag tycker är viktigt nu när man går in och tittar på okej, vilka kunder ser vi på? Hur ska vi ta den här diskussionen? Det här skulle vi kunna prata en timme om i sig. Så jag är bara lite övergripande. Men jag tycker att framförallt börja och bredda diskussionen med kunden utifrån ett people-centric IT. Det vill säga inte kanske bara okej, bring your own device, MDM-system. Utan vad är det egentligen ni behöver lösa hos kund? Har ni verkligen utgått från användarnas situation? Har ni delat upp de här i två separata världar där ni managerar era mobila enheter här och era övriga användare här, och sen så kanske ni har ett AD någon annanstans och så vidare, och det här är inte en homogen lösning. Det är det som vi kan erbjuda här med paketeringen. Det här är några exempel som jag ser i alla fall på initialt hur vi identifierar kunder idag kring det här. Det finns ju många sätt att göra på givetvis. Men jag tycker att man ska ett bra sätt att föregå för kunden, det är att titta, okej, okay, har kunden Office 365? Har ni varit med och sålt in Office 365 till kunden? Då har de ju redan tagit klivet in till molnet. Man har ett AD som man har satt upp. Det finns en uppsäljmöjlighet att det är AD Premium. Kanske identitetshantering och så vidare. Och sen i nästa steg, kör man många SaaS-applikationer från andra användare, till exempel kanske Salesforce eller någonting, har man möjlighet att göra en single sign-on till de här tjänsterna, kör AD Premium. Är kunden dessutom i den här diskussionen runt kring bring your own device eller mobile device management, antingen kanske man har köpt in ett system eller man har en pilot på gång med någon annan tredjepartsleverantör. Eller så har man ingenting. Jag tror att de flesta av våra enterprise-kunder idag har faktiskt inte ett helt. Man har kanske delar av organisationen, kör man något system för och så vidare. Men det är faktiskt få kunder som har en helt system där idag, trots den här utvecklingen. Så jag tycker man ska titta på de delarna tillsammans. Hur fler man liksom ja-checkboxen här, desto mer har ju en tydlig targetlista för hela EMS-paketeringen. Sen kommer det alltid vara kanske vissa kunder också där inte hela MS-paketet passar just nu. Då kanske det är mer Intune som är device management. Men jag tror att möjligheten här är att titta, sampaketera det här med Office 365 och se på okej, hur ser er resa ut till molnet ut? Hur gör ni era användare mobila idag? 365 ger mobilitet på produktivitetssidan. EMS ger mobilitet på managering och hantera individerna. Och man behöver båda delarna för att kunna skapa fullständigt mobila användare. Nu läser jag upp några frågor som ni ser här, så lite repetition. Har man 365 eller CMO online? Pratar kunden kring mobile device manager, bring your own device? Har man behov av single sign-on? Multifaktor autentisering i sig är ett case som många kunder frågar efter idag när man har gått till molnet. Multifaktor autentisering på Office 365 eller alla SaaS-tjänster. Här kan du faktiskt få en multifaktor autentisering till alla SaaS-tjänster du använder, både i molnet och on-prem. Även så är ju faktiskt existerande, nu är lite Microsoft-term då, men existerande FIM-kunder, om ni jobbar med det, eller kunder som kanske håller på att upptitta på FIM, så varför inte ta den här dialogen med dem och se okej, hur har ni tänkt ta det här till identitetshantering även i molnet? FIM:en ingår ju i EMS:en. Så att det är en ganska naturlig från en licensperspektiv. Då. Man kan också välja att titta på den här versionen, lite good, better, best. Det som jag kallar egentligen någon form av väg till molnet eller en väg till mobila användare. Det här är kanske
good, förlåt mig om det är lite Microsoft-fokuserat, men vi är ändå Microsoft. Nu har jag tagit det lite utifrån våra egna licenser, men jag tror att ni förstår vad jag är ute efter här. Det första är en on-premise-lösning. Kunden har sin desktop på sitt EA. Man har kanske FIM eller annat eller ett directory. Och det är en bra lösning, absolut. Det är någon bra on-premise-lösning. Det är inget fel i det. Det som vi ser för att liksom en väg till att bli mer mobil och en väg till molnet, det är ju givetvis att skaffa Office 365 och göra sig av med sina gamla Exchange och SharePoint-server. Då får man också kanske det finns en multifaktorisering för 365 som är en enklare version som ingår i Office 365 E3. Så att där har man också tagit steget. Man är ute i molnet, man har kanske gjort den här utvärderingen att ja, vi har inga komplikationer längre med molnet, vi kan vara där och så vidare. Nästa steg då, som är den bästa för vägen till full mobilitet för användarna, är ju då givetvis Enterprise Mobility Suite. Azure Active Directory Premium, Single Sign-On till alla SaaS-applikationer, Mobile Device Management med Windows Intune och Rights Management på alla dokument, oavsett on-prem eller i molnet. Då har du det som vi kallar egentligen den bäst lösningen. Jag ser att vi börjar in ut lite i tid också, men sammanfatta lite också kring licensieringen. Jag vet inte hur inne ni är i licensieringen, men de flesta brukar känna till i alla fall grunderna. Det vill säga här, det är att för att köpa EMS så behöver man ha en core call på sitt avtal. EMS finns också på enterprise-avtalen bara för minimum 250 användare och uppåt. Så vi har inte det här idag för våra SMB-kunder om ni skulle ha sådana som ni arbetar med. Sen så kan man köpa det som precis som 365. Det blir alltså en add-on. Det här betyder inte att man måste ha Office 365 för att köpa EMS, utan ni ser längst ut där så ser att man kan ha sin core call och sen lägga till EMS direkt på det. Utan det här visar att det finns lite olika vägar, att man kanske köper 365 och sen köper EMS, eller så har man gjort lite mer licenskomplicerat att man har någonting som kallas för en bridge call för 365 där man har rabatterat lite andra delar, och då kan man köpa en EMS på det sättet. Det där är lite detaljer som, om ni har frågor på det så kan vi ta det separat. Det som jag vill sammanfatta med 26 kronor per användare i månaden. Jämför gärna de priserna med konkurrerande tredjepartsleverantörer. Det ingår även FIM-licenserna i EMS, som inte alltid står på alla delar, därför repeterar det igen. Så bra. Det är en väldigt, väldigt bra paketering som har, och väldigt aggressiv prissättning ska jag säga på marknaden. Okej, lite recap och avslutning. Mitt mål med det här, som jag sa i början, var egentligen tre saker. Det första var att ni skulle vara med och greppat vad är Microsoft People-centric approach och hur relaterar den till när vi kallar det egentligen Enterprise Mobility. Jag hoppas att jag har täckt in den delen. Den andra delen var att jag ville gå igenom Enterprise Mobility Suite och vilka tre delar det består av, vad priset är, lite kring licensiering och så vidare, och hur man kan positionera på marknaden. Den tredje delen var lite kring säljscenarier eller typer av kunder som vi ser för att snabbt identifiera egentligen prospects på det här idag eller imorgon. Det var den delen. Den kanske var lite kort, men det var den. Är det någon som kommer ihåg och vågar säga vilka tre tjänster består ett EMS av? Förutom Håken. Ja. Så har jag en grej här. Är det ingen som kommer ihåg? Då har jag fatalt misslyckats. Ja, det var en. Ja. Ja, helt rätt. Det är värt en sån här självladdare. En sån här bärbar laddare till mobil. Ja, varsågod. Grattis. Applåd. Ja. Om ni inte kommer ihåg någonting annat så kommer alla ihåg den här. Windows Intune, Azure, AD,
Premium, tack. Det är inte alltid lätt att komma ihåg, jag behöver hjälp. Och tredje, Azure Rights Management. Och priset? Ja, tack. Det är grunden. Jag menar, ni jobbar väl ändå med sälj, så jag tror att det är... Ja, perfekt. Så har jag kommit rätt. Okej, det var det. I några avslutande Q&A, Håkan. Ja, fråga till publiken. När tog det slut? Och vad händer sen med priset? Ja, det är en bra fråga. Tack för den. Jag har inte ett svar på det just idag, utan jag får återkomma till det. Det som det går tillbaka till default är då listpris som ligger lite högre, ungefär 40% högre. Känslan, hur står det sig till? För du gjorde ju jämförelsen med lite best of breed-produkterna från de övriga områdena. Ja. Behöver väl ändå landa lite under kanske? Om jag finns i huvudet så är det så här att alltså, om man för man en som går just nu från sista juni så ligger det på $4. Listpriset är $6.5. Ja, korrekt. Så att för jag ska repetera den frågan och svaret för att jag fick tillsagt att göra det för vi spelar in. Listpriset ligger på $4, det är helt korrekt. Ja, promopriset. Ja, tack. Promopriset ligger på $4. Det sträcker sig till sista september. Listpriset ligger runt $6. Vilket fortfarande då är lägre än om ni kommer ihåg jämförelsen som var $11 när vi tittade på den här. Så det är helt enkelt. Vi har inte ett svar idag. Vad som händer om det kommer någon ny form av promo. Den promo vi har idag sträcker sig till sista september. Efter det så finns EMS givetvis på listpris. Sen så, det är det jag kan säga idag. Okej, okay. En fråga till. Om man har ett antal kunder på Open, 100 användare, E3 och sådär. De kan inte köpa EMS idag, om jag uppfattar det. Korrekt, så frågan är om man har 100 användare på Open så kan man inte köpa EMS idag. Det är korrekt, man behöver ett EA med minimum 250 användare. Jag har ingen information om vi kommer att släppa det på Open till exempel i framtiden idag. Vi släppte den här licensen 1 april så att vi har ju haft knappt en månad på marknaden så det är ju ganska nytt. Men vi har redan en kund kan jag säga. Så att det är ändå bra tycker vi. Det tar ju ändå ett tag att bygga upp en få kunder på en ny tjänst. Yes. Men levereras nu direkt till vad åker? Ja, det här finns nu. Det här hamnade på Microsofts prislista då, som vi säger från 1 april. Tjänsten är släppt, finns på marknaden. Så det är bara att paketera, gå ut till sina kunder och börja prata kring det här. Jag tycker att man ska ta med sig också när man pratar mobility, liksom vår people-centric approach. Hur ser ni på det här? Det är inte liksom MDM, jag visst, men identitetshanteringen då? Hur kommer det in i det här? Och så vidare. Helt korrekt. En fråga till. Ja. Om man tecknar innan promotiden, låser man priset då vid eventuella true-ups? Det är ju en licensfråga. Ja, om man tecknar promopriset nu så låser man det priset så länge avtalets längd, ja. Yes. Ja. Det följer EATs övriga regler. Helt korrekt. Okej, okay. Tyckte ni att det här var spännande så hoppas jag att det är bara att återkomma. Här, jag som sagt heter Thomas Spångberg, där är min e-postadress. Jag hjälper er gärna att ta dialog med kunder om ni behöver mer och jag har som sagt då även ett team med lite folk som finns här i Sverige som kan hjälpa till och ta dialogen med kunder också hela våran säljkår så jag jättegärna går ut tillsammans med er och pratar kring mer kring det här. Gärna tillsammans om ni vill. Det är bara att återkomma om ni kommer på fler frågor som vi inte hann täcka här idag. Annars tackar jag för mig. Ni har 5 minuter kvar till godo och i och med att klockan snart är 5:30 så antar jag att de flesta kanske känner sig nöjda för dagen och vill bege sig hemåt. Okej? Okay? Tack så mycket. Ni är välkomna.